Hej på er, jag tänkte göra en hållvideo. Det är väl inte så mycket mer man behöver säga. Jag var på torp idag så att ja. Jag kan börja direkt. Vi var inne på H&M. Och där köpte jag en foundation. Jag har den här sedan innan men jag behöver en ny. Den är snart slut. L'Oréal Paris Foundation True Match och den kostade 139 kronor. Sen så köpte jag det här pudret som jag också har men började ta slut. L'Oréal Paris Nude Magic Cube BB Powder i färgen medium. Jag köpte det här bara för att jag ska ha det i Polen när vi ska dit med skolan. Sen på Lindex så köpte jag bara ett vanligt läppglans från Pierre Inné. Och det är Sweet Berry heter det. I nummer 25. Och den här kostade 169 och den här kostade 20 kronor för det var rea. I vanliga fall hade den kostat 40. Och sen på Kicks så köpte jag en sån här BB cream borste för 129 kronor men det var rea för 25% så att den kostade bara 97. Och sen så köpte jag torrschampo till den resan också eftersom att vi kanske inte kan duscha varje dag. Och den här kostade 70 kronor. I frukt och körsbär. Det var det jag köpte så det var inte så mycket. Men jag hoppas ni gillar videon så hörs vi.